Det fanns en gång jag hade allt en man kan önska. Jobb, fru, barn och en trädgård med vacker grönska. Men nu sitter jag här i en unken barack. För chefen gav mig sparken och frugan tog ungen och stack. Men nu jävlar anamma, chefen ska få smaka detsamma. Jag har planerat in i minsta detalj var han ska hamna. Han har aldrig gillat mig direkt, det vet jag mycket väl. Han är jävelen själv som gav mig kicken helt utan skäl. Men nu har jag med lite hjälp lyckats få fram starka bevis att han är ekobrottsling utan dess like, sicken gris. Och nu är han fett torsk, ja han har brutit mot lagen. Jag har hans namn på papper med cash han stulit av företaget. Har även bilder tagna som till 100%. Visar han sitta och käka middag med bolagets konkurrent. Det här kommer bli kul, jag googlar ner han ögonen bums och slår en blink till företagets högsta höns. Hej, jag är före detta anställd, är ni bolagets ägare? Ett brott har begått som är bevis nog att fylla en bägare. Möt upp mig någonstans nu så drar vi ett snack. Ska du få se vad som har gjort att verksamheten gått back. Senare samma kväll efter vi granskat bevisen åkte jag och vdn hem till min ex-chef med ett gäng poliser. Jag såg från bilen hur han blev knäckt som en nöt. Jag såg hans liv falla samman mitt framför mig och jag njöt. Polisen på med handfängsel. Jag fick en vision av hans framtid. Ett tjockt galler och ett högt stängsel. Det är sånt som händer en tjuv. Jag ska skicka han en bild på mig till kåken med texten hämnden är djup, hämnden är djup, hämnden är djup. Jag är en helt vanlig kille som har en yngre syster som börjat bete sig skumt. Hon är folkskygg och dyster. Hon är asocial och ryggar tillbaks när man hälsar. Talade enstaka ord och har börjat gå klädd i pälsar. Har hon börjat knarka eller har hon fått fnatt? Har alltid svarta solglasögon på sig dag som natt. Och varje gång jag nämner något om det då flippar hon jämt. Hon säger: kan du sluta tjata, det är inget som har hänt. Okej, fine, jag tänker gå till botten med det där. För jag vägrar se min syrra i någon jävla misär. Hon måste komma till känna så jag skrider till världen. Jag rycker av hennes briller och ser det stora svullna blåmärket. Snackar syrran, du har varit i trubbel. Så hon berättar om sin snubbe och hon berättar rubbel. Så jag går fram emot bilen och skriker: snälla låt han vara. Jag ska bara dit och snacka, allting kommer att bli bra. Så jag tar mig dit, känner raseri. Bankar på hans port så fort han ser min blick. Vad fan är du här? Stick! Åh, hej på dig, du med? Alltid lika kul att råka. Ska du stå där och babbla eller kom du hit för att bråka? Det sa smack sen, flög han i backen. Jag gick ner och tog tag i hans nacke och skötte snacket. Hej, du får göra vad fan du vill, men du ger fan i min familj. Han försökte göra motstånd, tjäna ingenting till. För jag är några kilo större, han är klen som en sill. Han är en envis liten jävel, så jag ger han en till. Och sen två jabbar, en höger och tre armbågar. Och knäcker näsbenet med en dansk skalle, där låg han. Snälla sluta, jag ska aldrig mer göra om det, jag svär. Du kommer aldrig mer att göra en fluga för när. För jag ska göra dig invalid och sen när jag är klar med dig kommer du vara så ful att ingen annan tjej vill ha dig. Jag tittar ner på det sargade facet täckt utav blodet. Jag plockar upp han i kragen och kastar ner han genom glasbordet. Och allt jag hör är hans jämrande ljud. Jag lutar mig ner och viskar i hans öra: hämnden är ljud, den är ljud. Jag har låst in mig på vår skoltoalett. Det finns 6 miljoner sätt att dö på, så jag ska prova ett. Jag ska bli världskänd martyr, en hämnare. Se mig själv i spegeln endast i ljuset av en tändare. Låt det ta det tid det tar, har massa tid kvar att bygga upp frustrationer jag lider av. Min härlighet ligger i väskan, inbäddad i filt. Jag sätter på min MP3 med Decide och Cradle of Filth. Jag kunde tatt att jag varit dissad och hånad. Från och med nu är jag en hjälte klädd i camokläder, krigsmålad. De kallar mig nollan, de kallar mig glin. Idag kallas jag han med automatkarbin och fullt magasin. Har druckit sprit och dratt en lina kokain. Och om 10 sekunder ska jag ut och knäppa svin. Det här blir som min födelsedag och troligtvis min sista. Så stryk mig och alla som dör idag från världens lista. Här är min AK5, hälsa hem. Och den känns så skön i händerna, åh jag älskar den. Jag ger den en puss, tiden är inne, jag har mod i sinne. Jag vill se när skolan brinner, vill se när blodet rinner, blodet rinner, blodet rinner. God morgon! Hälsa på min lille vän. Känner ni igen mig, skolkamraten? Han som saknade staka att starta skolmassaken. Vad säger ni nu, va? Jag hör inte, ni skriker.
skriker så högt. Jag knäpper ner er en och en eller i grupp. Alla vill fly ut, jag hindrar ingen att försöka. Men jag trycker av mot allt som rör sig med mitt högöga. Jag halkar fram i blodpölar, skvätter upp på mina fotknölar. Elever sitter under bord och bölar. Det börjar kännas som ett tv-spel. Jag ger mig själv 100 poäng per lärare och 50 per elev. Tumma, ladda, omtrycka. Ljudet av tom hylsor mot golvet låter som klockor av lycka. In i matsalen, smakar maten fint idag? Jag har en måltid med mig som smakar minst lika bra. Bärkärk genom korridorer upp på skolans tak. Med poliser runt hela byggnaden, oho, sicken dag. Det känns som om kalaset är slut, men jag måste nå mitt mål. Jag sätter mig på huk, har fått mycket gjort så nu får det gå. Det blev äntligen min tur. Sätter gevärpipan i munnen och tänker för mig själv. Hämnden är djup.